Jag har en rättvinklig triangel som har katetrarna 42,9 cm och 70,0 cm. Så enheten här är centimeter. Jag ska rita figur. Ja, det har jag gjort och bestämma triangelns minsta vinkel. Och den minsta vinkeln den har jag mot stående den minsta kateten. Och det här är alltså den minsta kateten, alltså den här vinkeln är den minsta vinkeln. Så det där är vinkeln V som ska beräknas. Och då skriver jag då tangens för den här vinkeln V är detsamma som motstående katet 42,9 delat med närliggande katet 70,0. Jag tar och tar taninvers på det här, eller arktangens om man hellre kallar det så, så får jag att V är detsamma som taninvers av kvoten 42,9 delat med 70,0. Och så slår jag det på miniräknaren. 42,9 delat med 70,0. Sådär. Oj, nu har jag gjort någonting galet här. Jag måste ha naturligtvis, eftersom att jag vill ha taninvers av den här kvoten, så måste jag ha en början av en parentes där. Så jag sätter början av parentes. Så, annars förstår inte miniräknaren när jag skriver slutparentes så. Trycker och då får jag vinkeln till 31,5. Och det måste ju vara den minsta vinkeln eftersom den här vinkeln är mindre än hälften av 90, alltså mindre än 45 grader. Så vinkeln V här då är 31,5 grader. Så svar, minsta vinkeln. Är 31,5 grader.